kan förstå. Men det finns många passagerare som tvekar inför varför de inte slogs av. Den här mannen ställde sig utan att tveka i den nya klockanen på Hamburgs flygplats. Men han invalde resenär i Kävlet. Det är intrång, till exempel värd löja på grund av inkontinens. Det är en uppgift att man ska vända på det. Det är ju information där en mitt är uppväckningsbrötning för den gruppen. Sen ger vi en röntgenbild. Man använder det i särskilt i etterbåg.